Hej, Mona Kollman heter jag och arbetar på NetSmart. I den här filmen så ska vi titta en del på whiteboardytan. Grunden är här. Jag klickar på whiteboard. Lyfter pennan och sen så skriver jag här. Det som jag har skrivit kan jag direkt flytta runt på skärmen. Jag kan också förminska, förstora och förminska det jag har skrivit. Skulle jag skriva fel så kan jag också sudda. Sådär. Och vill jag ha en ny tom sida här nu så bygger jag upp mitt digitala blädderblock genom att klicka på plusset här borta. Jag kan klicka fram en ny vit sida. Och här nere kan jag också välja vilken bakgrund som passar bäst för det som jag ska jobba med, mina elever med. Jag klickar på plusset igen och kan lägga till en mall till exempel här. Det finns massor av olika mallar att välja på. Allting som jag har skapat sparas här i det här digitala blädderblocket. Här kan man också ändra om man skulle vilja. Jag kanske ångrar mig på den här bakgrunden. Då kan jag ändra bakgrund här så att jag vill ha en sån där bakgrund istället. Eller kanske jobba med lite geobräden och så. Så går jag tillbaka på startsidan. Då ligger min fil här som jag har skapat. Så att den sparas automatiskt. Det är ingenting som jag aktivt behöver göra. Så att när jag kommer nästa dag för att fortsätta jobba med den här. Då kan jag fortsätta från den sidan som jag var. Och repetera allting som ligger här i det här sparade blädderblocket. Så lycka till!